Starten har gått. I ledningen här kort efter start ser ut att vara nummer 3 Lyckans Ost. Timmen svarar Quantum Bond är nummer 2. Och då är det nummer 2 Quantum Bond som har tagit ledningen. Tredje hästen nummer 7 Diamond Rain. De är genom första svängen strax med Quantum Bond i täten. 3 Lyckans Ost andra, 7 Diamond Rain tredje. Sen har vi nummer 4 Gardless Bar efter en lucka på 10-talet meter. Så kommer då häst nummer 7 Diamond Rain via andra spår. Första 5 har man passerat och vi har inte fått någon tidsnotering. Det är fortfarande nummer 2 Quantum Bond som har svarat. 7 Diamond Rain som är snett på utsidan. Första 500 travades efter 16,9 med i vinnarhålet 3 Lyckans Ost, 4 Gardless Boar, 3 invändigt. Och vi har dem strax framme vid första varvet som går på 20,2. Nummer 6, von Sansund, finns där som andra häst i andra spår. Så är det 2 Quantum Bond som har ökat tempot och får då genast längder till hästarna bakom. Där Lyckans Ost försöker att hänga på. Diskvalificerad nummer 8, MT Furyk med Fredrik Wiklander. Där är tredje 7 Diamond Rain. Nu är det inne på innerspår som tredje häst. Sen är det nummer 6... Fonsansund, 5 Marvelous Nugget. Men i täten 20 meter före de andra är nummer 2 Quantum Bond och har 500 meter kvar till mål där. 3 Lyckans Ost är det som fortfarande är tvåa. 7 Diamond Rain, 6 Fonsansund, 5 Marvelous Nugget är hästarna som kommer bakom där. Sista kurvan mitt i den, stor ledning för 2 Quantum Bond som har 250 meter till mål. Leder med många, många längder till de andra hästarna som kämpar om placeringarna bakom, får vi tro. För att ta 40 meter på Quantum Bond och återstår 120, det gör de inte. Jag tror att Björn Persson, Quantum Bond, kommer att vinna det här loppet.